Igen för Jumper. Låten de ska spela den här gången är en av de 10 mest spelade just nu på P3. Den handlar om kärlek och osäkerhet, självupplevd sådan. Här är Jumper nu med När hela världen står utanför. Okej, jag kanske inte är den som man ska vara. Och jag kanske inte är den du helst av allt vill ha. Men jag är nog lite grann sån som du gillar ibland. Och jag erkänner att jag kan tänka mig det ibland. Världen står utanför. Vem ska jag spela då? Kommer du förstå? När hela världen står utanför. Vem är jag för dig då? Kommer du förstå? Jag tänker att jag kan någon gång resa till dig, till ditt land. Och om du vill kan vi stanna in hela dagen, bara vi två. Vi kan låtsas att jag är din man och sånt där som man gör då. Hela världen står utanför. Vem ska jag spela då? Kommer du förstå? När hela världen står utanför. Vem är jag för dig då? Kommer du förstå? Vem ska jag spela? Vem ska jag låtsas att jag är? Vad ska jag säga? Vad kommer du tycka om den jag är? Vem ska jag spela? Vem ska jag låtsas att jag är? Vad ska jag säga? Vad kommer du tycka om den jag är? När hela världen står utanför. Vem ska jag spela då? Kommer du förstå? När hela världen står utanför. Vem är Jumper med När hela världen står utanför. Tack så jättemycket. Jumpers debutsled CD, den släpps den 4 oktober. Och den 1 november kan alltså se dem på turnépremiär i Karlstad. Men, okej, okay, jag vet. Några sitter hemma och nu tycker att det här är ett uselt program. Men, om ni nu tycker det så har jag ett litet tips här. Kolla på den här affischen.
I vår familj tar vi alltid kanjang. Så gör så nu när det är paus. Dra iväg, köp en flarra kanjang. Dra i det så blir ni precis lika glada som den här tjejen är här på bilden. Så blir det säkert skitkul. Och i nästa timme kommer ni få träffa ett av de hårdaste banden i Sverige just nu, som jag tycker. De heter Entombed. De sitter just nu och laddar in i logen med varsin kopp cement. Beredda att rocka sönder hela Gamla stan. För er skull så missa inte det när vi är tillbaka om ungefär 10 minuter. Till dess, tjena!